Det här är Vakna med Energy. Live vid kanal 5 och på radio. Vakna med Energy. Jag tänkte prata om, ja men jag pratar nu, jag tar Twitter här och Instagram helt enkelt. För att jag såg att tiden är lite knapp. Ni vet hur det är med Twitter och Instagram. Man vet aldrig vad som drar iväg. Nej, just det. Och ju mer man håller på, ju mindre lär man sig. Jag kan tänka har ni några knep? Om ni, alltså, och man ska inte bry sig om många likes. Men det är kul om folk bryr sig om vad man skriver och lägger ut. Allt med hud, egentligen. Allt med hud går bra. Absolut. Okay. Ja, hud fast glatt, skulle jag säga. Fast det beror på inte ifall man vill provocera eller om man vill... Inte putläpp. Nej, det... Putläpp och hud tror jag inte får jättemycket likes. Kontra hud och något glatt leende. Eller något som är så här, titta, jag bryr mig inte så mycket. Men jag vill ändå visa att jag har en ganska tajt mage. Förstår jag menar? Det beror på också ifall man vill provocera eller inte. Ja, provocerar man med putmun? Ja, det gör man. Absolut. Så in i helvete, det är det värsta jag vet. Nästan. Folk blir galna på det. Ja. Men du menar att tycka att man är söt? Att du tycker att du är snygg? Nej, men det provocerar. Och sen så blir det en jättediskussion och då drar det iväg. Ah, fattar. Nej, men jag la ju ett tweet igår som, jag vet inte om ni någonsin har varit med om något liknande. 988 retweets. Oj. Och 577 favoritmarkeringar. Wow. Alltså, och det, jag har ju sån här grej så att så fort det kommer någon som uppdaterar eller så plingar det till. Nej, det du kan ju så, välja bort det. Ja, jag ska välja bort det, men det har ju aldrig hänt att, för det var hela fickan, jag hade ju ganska trevlig gårdag. Får jag gissa vilket tweet det var? Ja. Här är Sveriges sexigaste man och Anton Ewald. Nej, den gick också bra. Ja. Hade två höjdare igår. Ja. Ja, nej, det var tweetet. Minns ni tiden före Instagram då man fick gissa vad alla tjejer åt till frukost? Ja, det var roligt. Vad roligt. Det förstod du aldrig riktigt att den skulle dra iväg. Nej, jag trodde ingen... Pang. Ja, pang. Pang. Man lär sig något nytt varje dag. Rätt in i klass 1A bara, pang. Så rakt in sa det. Du tittar på Vakna med Energy. Live i kanal 5 och på radio.